Bebyggelsen i Åkeshov har fått ett nytt och synnerligen särpräglat inslag. Fyra i kommunal regi byggda villor för konstnärer. SF-journalen gjorde visit just efter inflyttningen. Lilla Karina Rosén är intresserad och skådarinna när pappa skissar mamma Iva-Britta. Här är vi inne hos konstnären Einar Rosén som har besök av grannarna. Också målare samtliga. Bo Ysson Sjöberg, Esaias Thorén och Gustav Rudberg. Trivseln och tillfredsställelsen är stor och välgrundad i den nya lilla konstnärskolonin ute i Åkeshov, som är att gratulera till i bästa bemärkelse ändamålsenliga bostäder.